Den som gillar Janssons frestelse och laxpudding och sådana saker gillar kanske också kaviarlåda. Det är någonting jag brukar göra när jag ska äta ensam, inte har så jättemycket lust att laga mat, men ändå vill ha någonting lagat, något lite varmt sådär, och inte har så mycket ingredienser hemma. Det som behövs är lite överbliven kall potatis och lite kaviar och annat sånt som man brukar ha hemma. Så har man en kaviarlåda inom en halvtimme. Det här är någonting som jag tycker är väldigt gott och som kanske andra skulle ha glädje av att pröva också, tänkte jag. Med ett glas öl och en ostmacka till så är det här en riktig liten festmåltid för en eller kanske två personer någon gång när man inte har lust med den där stora matlagningen. Här plockar jag fram lite ingredienser. Jag börjar med att lägga ett par klickar smör i en stekpanna där vi ska steka löken. De andra ingredienserna förutom löken, det är ett par kalla potatisar. En deciliter mjölk ungefär, ett ägg och så kaviar förstås. Man kan ha flera saker också, dill kanske och så, men jag kör med en enkel låda idag. Jag strimlar löken. Man kan hacka eller strimla eller skära den i skivor. Och så låter jag det stå på medelvärme på spisen medan jag förbereder resten. Jag smörar en liten gratängform, lagom för en till två portioner. Det är mest för att det ska vara lättare att diska. Och sen skalar jag min kokta potatis. Det är uthärdligt när man inte behöver skala så mycket potatis. Och den smakar bättre när man kokar den med skalet på, tycker jag nog. Sen skivar vi potatisen i lagom skivor, en halv centimeter eller så. Spelar inte heller så stor roll. Och så lägger jag ut hälften av potatisen på botten av min form. Det här är enkelt. Och man behöver inte göra precis som jag gör. Sen har löken gått 10 minuter så den har blivit lite mjukare. Jag tycker inte den behöver ta någon färg. Men så därför kör jag den på ganska låg värme. Utan bara blir lite mjuk för det hinner den inte bli vid den här korta tillagningen annars. Använder man purjolök istället så kan man köra mycket kortare tid. Kanske 2 minuter eller något sånt där. Det räcker. Den ska man inte steka för mycket. Och så gör jag likadant med den andra potatisen och lägger den ovanpå alltihopa. Och då är gratängen klar så när som på äggstanningen som vi ska göra också. Man skulle kunna klämma i kaviaren här ovanpå löken eller under löken. Lite lagom som man tror. Men jag tycker det är lättare att smaka av om jag har kaviaren i äggstanningen. Jag har i mig ögonmått och jag använder lyxvarianten av Kalles kaviar som heter guld den här gången. Annars går det väldigt bra med vanlig också eller med dillkaviar eller vad man nu har hemma för någonting. Rökt eller orökt. Och så klämmer jag ut kanske 2 matskedar eller något sånt där och skakar ordentligt. Den blir inte så där jättebra fördelad, då behöver man värma upp lite grann. Men man kan ändå få en uppfattning om smaken. Och jag tyckte det smakade alldeles för lite kaviar så jag hade i mera. Där får man smaka sig fram. Man får tänka på att potatis behöver ganska mycket salt. Så att man får inte ha en alltför mjäkig äggstanning. Man ordentligt med kaviar. Men jag tyckte ändå inte det var tillräckligt salt. Och då tyckte jag inte jag skulle ha i någon mer kaviar utan saltade lite grann på potatisen och gratängen istället. Sen häller man sin lilla äggstanning över gratängen. Varning för att kaviaren kan ligga på botten så man får sprida ut den lite grann. Någon klick smör ovanpå tycker jag är gott. Det är mellanmjölk i äggstanningen så den är inte särskilt fet.
Sen får det här gå 20 minuter i ugnen. Jag körde på 200 grader. Man kanske ska köra på 175 om man inte vill ha den lika mörk som min här. Men det blir nog bra båda delarna. När den är så här varm så är den inte så rolig att ta. Och ännu mindre rolig att stoppa i mun. Man bränner sig. Så vänta gärna 5-10 minuter innan ni går lös på den här gratängen. Under tiden kan man göra en liten ostmacka och slå upp ett glas öl till sig. Det går att äta den här gratängen utan både ostmacka och öl också naturligtvis. Ja, ni ser, den har fått fin konsistens. Den håller ihop tack vare äggstanningen. Men man vill inte ha för mycket äggstanning heller. Utan det ska vara lite mitt emellan en potatisgratäng. Kanske som en laxpudding brukar vara, med lite sparsamt med äggstanning emellan. Man kan naturligtvis ha på färsk dill, finhackad purjolök. Även nu när den är klar, om man vill dekorera sin gratäng lite grann. Det blir gott hur man än gör. Och man kan med fördel använda sina egna favoritkryddor. Jag har fått lite rökt paprika på min ost. Det är det som ser lite rött och konstigt ut kanske på osten. Och knäckebröd gillar jag. Andra kan gilla annat. Pröva det här. Det är enkel mat, det är rolig mat och det är god mat. Vi hörs igen. Tack för idag. Hej så länge.